Första hemmamatchen i Bjuggen, första matchen i serien. Det var tajt. Vad gjorde du då? Det avgjorde anfallsspelare, avgjorde försvarsspelare. Hade vi bra mål, hade bra målvakt. Men det var urusla i anfallsspelare. Tajmingen dålig i anfallet. Det var nog det som avgjorde matchen idag. Hur har sommarträningarna gått på? Sommarträningarna har varit lindiga. Flickorna har drivit. Det var sommar så det var nog fast på det. Utan så det var som vi hade den tajmingen. Kanske vi tränade lite dåligt anfallsspel och på det sättet. Sen har vi ju ganska många nya spelare. Och där kommer den här tajmingen just då i fråga. Liksom, att man inga känner riktigt varandra. Jag såg att det var mycket jordare att spela idag. Hur såg det att spela då? Vissa juniorer, de yngre juniorerna med och känner på hemlusten idag med en serie som är ganska mycket tuffare. Sen hade vi ju A-juniorer på många två stycken och de fick sin plats. Och när jag och Antonia som var riktigt duktiga, men det är ändå en helt annan värld damernas spel. Så där är kanske lite mer självförtroende, men det kommer säkert under säsongen. Helt nöjda med deras insats. Första matchen idag, hur kan ni spela med den här tunga bollen? No, bollen var bra, ja. Men lite tunga bollen, kanske. Kanske så mycket bollen. Hur mycket har det inverkat om hörnen bambu är ganska högljudd där igång? Hjälper det spelet? Jag lyssnar inte mycket när spelar, eller heter riktigt.